Att bo i en demokrati innebär många rättigheter. Men också skyldigheter. Det är du som väljer riktning. Gör din röst hörd, så att säga. Det är bråttom nu. Vi måste böja utsläppskurvorna skarpt neråt. Över hela vår planet gör unga utan rösträtt allt för att vi ska höra deras röst. Det är deras framtid. Nu är det din tur att ta ditt ansvar. Rösta för klimatet i EU-valet.